måste han jaga bilen. Kommer han att ta något annat för sig? Jaha, nej, det har han väl nu. Såg vilken paus han gjorde. Hallå ja. Åh, oh, han hittar ett gris. Ta en rosig, ta en ro. Jag vet inte om de leker och jagar varandra. Rosig. Va, det var jättebra. Ja, hej dess. Mögehorn. Mögehorn. Vi tar in det då. Vi tar in det då. Nu ska jag. Ja. Ja. Hoppsan. Någon blir trött. Det gick snabbt över. Ja, absolut.